där. Du. Du. Tjejerna morsning-korsning. Om det är någon som kollar. Då ska vi börja alldeles strax. Det är bara lite tekniska grejer som vanligt. Det mesta tror jag fungerar dock. Men jag håller på att bara göra några grejer. Bakom kulisserna, jag tror inte ni ska se det i alla fall. Geogesser. Det där. Där har vi den, där har vi den. Men var är chatten? Yes. Jag måste bara lösa så jag ser chatten. Det kan ju faktiskt vara en bra idé. Så där, nu kom chatten igång också. Hallå Joel, välkommen. Vi ska snart köra igång och spela. Jag ska bara göra några små saker. Dela streamen på några välvalda ställen som jag alltid gör. Och sen ska vi ta och köra igång. Så ta det lite lugnt. Chilla, så kommer ni alldeles strax vara med och spela. Du. Yes. Det där. Internet är segt idag. Inte vara där. Perfekt. En sak kvar, sen kör vi. Både halvblind och halvdöv. Hej julgranen, välkommen. Så där. Då ska vi ta och köra igång. Klockan är 19:00. Är det? Klockan är 19:00. Dags att köra igång. Vi ska ju köra GeoGuessr. Och vi ska köra via ett party. Ni ser här, jag körde lite dueller förut. Det går så där. Hallå Lackvald, välkommen. Lackavald. Vi ska starta ett party. Vi gör bara så här för de har en ny meny här, men jag har varit inne och kollat lite. Men vi kan välja karta och så där och så bla bla bla. Och det ska vi göra, men vi har ju våra hjul, va? Som vi har infört. Välkommen in julgranen. Du fattar direkt hur man ska göra. Jag delar en länk i chatten alldeles strax också. Om jag hittar den länken nu. Jag tror jag kan hitta den länken.
Men vi ska ta spinna. Ni ser på skärmen ska ni göra förhoppningsvis i alla fall två hjul. Ett är med spelsätten i GeoGuessr. Nämligen moving, no moving och en NPC. Så vi tar och spelar det först. Och sen spelar vi och ser vilken karta det blir. Och så spelar vi tillsammans. Helt enkelt. Jag trycker här nu på... Nu ska jag gå in på det ställe. Hej Knudan, hej Alexander, välkomna. Glöm inte och tumma upp streamen. Jag tror ni ser... Jag kör på det här hjulet där. Jag är jätteledsen med ena bågen på mina glasögon. Aj då, Alexander. Det låter jobbigt. Börjar lika bra som det gjorde för senast vi körde med en NPC. Vi stänger den. Och så ska vi se. Vad ska vi köra i för karta? Och det är samma karta. Jag har inte hunnit lägga till några eller någonting sånt där. För jag har ju varit ledig och varit på scoutläger och sånt. Och därför det inte var för 2 veckor sedan. A Community World. En NPC. Ja. Det finns värre. Nu ska vi ta remova den. Så. Jag kommer ihåg det också. Och ska vi se. Där har vi sök. Men visst är det snygga menyer de har nu, va? Eller vad säger ni? A community... det där är community. Ja, lite konstigt. Och vi hade... en NPC. Ja, just det. Jag ska gå tillbaka. Ursäkta, jag är inte snabb ibland och så ibland blir lite seg. Vi ska ta bort hjulet. Det där. Nu ser ni. Och där i chatten har ni länken om ni vill komma med och spela. Man behöver inte ha GeoGuessr för att vara med och spela. Hej Snatchy, välkommen. Kul att du är med. Tumma gärna upp streamen, då blir jag jätteglad. Och dela streamen till alla ni känner. Då blir jag fantastiskt glad. Och Saduk, Alvin Ho, välkommen. Ja, det börjar bli några. Joel kom med. Joel är lite längre ner här. Där har vi Joel, välkommen. Också, vi ska alldeles strax köra igång. Och det första kartan är A Community World i NPC. Och vi ska ju köra den i... Då ska vi se här. Kan vi... Live challenge, spelläge, ja, precis. Här, vi brukar ju köra, när det är en NPC så brukar vi köra 1 minut, brukar vi göra. Så vi ska ändra det innan jag glömmer bort det. Jag tror man gör så här, i alla fall. Med de här nya menyerna. Så. Nu tror jag vi ska ha det. Ja. Jag tror det ska funka nu. Men vad säger ni? Ska vi ta och köra igång? Jag ska bara ta en sipp på min vaniljkola. Om det är några andra som kollar så kan ni ju vara med senare också. Det finns inga hinder. Bara följ länkarna så kan man vara med. Men vi startar kvällens första spel. Lycka till! Till mig själv, framförallt. Det behöver jag. Ska vi se om vi har något ljud på. Då ska vi se vad vi har. NPC, just det. Nu tänkte jag snurra. Okej, vad har vi? Vi har palmer. Ja, nu tänkte jag zooma också. Det går inte. Ökenlandskap, en bro. Det ser ut att vara en torr vattenbänk. Det här verkar inte vara något ställe där det rinner mycket vatten. Inte gjort det på sistone i alla fall. Ja, vad kan det vara? Vi har blått där. Nej. Här säger mig inte mycket. Kan det vara i... Nej. Inte där, det tror jag inte. Eller? Med SE. Ja, vi måste gissa. Ingen gillar en fegis. Jag tror det kan vara Israel, eller? Jag vet inte var Israel, för det råkar jag aldrig hitta. Det kan vara någon helt annanstans. Men det där var svårt. Ja. Peru. Det är det här jag menar. Jag blandar ihop Peru och Jordanien, Israel och sådär.
För just kusten här i Peru, området, öken där, det ser ganska likadant ut. Gör det. Jag är sist. Nazi var närmast. Sen Alvino, Sarduk, Joel, julgranen och så jag. Men en NPC, ni som varit med förut, vet att det inte är mitt spelsätt. Jag gillar ju no-mo. Okej. Driver ni med mig? Vänta, vad har de sånt? Nu ska jag inte blanda ihop det här. Jag tror det är ett ställe, men det är inte det stället, va? Eller? Jag måste luta mig framåt lite, ursäkta. Oj. Men vi har ju såna. Men vad är det för sorts bilar jag ser? Vad är det för sorts land jag ser? Va? Kan det vara? Nej. Jag ser inte. Det enda jag kommer på med de registreringsskyltarna, det är här. Men det kan det inte vara. Men det är det bästa. Jag kommer inte komma på någonting annat. Nu var det Israel. Men det var på Västbanken. Hej och hå er blå. Välkommen Lesnidan. Välkommen. Det går inte bra för mig här. Jag ligger sist som vanligt. Men det bjuder jag på. Vi kör igång. Jag fick 10 poäng. Eller vad fick jag? Men det viktigaste är ju inte att vinna. Det är att delta. Okej. Nu har jag lite bättre. Vi måste ju vara någonstans där. Vi kan inte vara någon annanstans. Eller? Jag skulle vilja zooma. Men det går inte. Svårt att avgöra. Men jag tror jag vet vilken världsdel vi är om det inte är den. Vänta, vad är den bilen? Nej, den sitter på den sidan. Då är det ju frågan om kan vi vara... Är vi där eller är vi där? Jag tror att vi är någonstans här om vi inte är nere i nya. Nej, det där är ju USA. Men nu ska vi säga, jag och vägar. Nej, jag måste gissa på Kanada. Nej. Men det var flera som gissade på Kanada. Vi hade Alvin och gissade. Joel. Alla gissade på Kanada. Eller var det någon som var... Alla gissade på Kanada. Sarduk var närmast i alla fall. Och jag var inte allra längst bort den här gången. Liten förbättring. Är det. Vi kör igång. Hoppas det inte blir så här svår omgång. Jag kommer ihåg sist, då körde vi bara en NPC hela tiden typ. Det har varit en moving på hela kvällen. Jaha. Okej. Vi har solen åt något håll. Vi har Bollards. Och den är så där. Jag känner igen den där Bollarden. Men var? Kan vi vara i Sydamerika och vi är där uppe? Eller är det här den här bollar som har röda? Vänta, de har röda. De har gula, röda. Nej. Gula, röda. Nej, de har inte så. Eller? Eller Ecuador? Nej. Nej. Eller vad var det? Jo, det var det. Det var Ecuador. Det var Ecuador. Lesnidan, vi kör ju i party. Gör vi. Så jag tror inte man kan hoppa in under själva matchen matchen pågår. Men när den här kartan är avslutad, då kan du hoppa in. För så har det varit på party hela tiden, tror jag. Men i alla fall, vem var här? Snatchy var närmast. Nästan, ja ganska bra. 4-498 poäng. Alvino, Ramios och jag. Och sen har vi julgranen Joel Sarduk.
Var var ni någonstans då? Någon var i Australien. Annars var ni alla där. Jaha, man har kunnat det. Jag har inte tänkt på det, lässedan. Eftersom jag hostar spelet. Så jag är ju med ändå. Sista rundan på den här kartan. Vänta. Jag känner igen den där. Om det står det på den, då blir jag glad. Men jag tycker inte miljön stämmer. Eller blandar jag ihop det? Finns det något mer ställe där de har sådana skyltar? Annars borde det vara ett visst land i en viss världsdel som är ganska stort. Eller blandar ihop det. Hur har de där? Nej, det ser inte ut så här. Det kan vara lite längre ner. Eller? Ja, det är frågan om. Jag tror att vi är i Brasilien, men jag är inte säker. Där kanske. Vi prövar. Nej. Var vi i Spanien? Har Spanien sådana där skyltar också? Nej. Det var några andra som vi gissade också någonstans i Brasilien. Ja. Vad hade vi mer människor där? Julgranen var där bland annat. Nej, det var bara han och jag. Då var det Alvino var närmast. 4965. Du var närmast. Någon var i Australien. Det var Joel. Den var lite svår. Jag tyckte att det såg ut som en sån här brasiliansk vägmarkering. Och vi har vår första. Och det är Snatchy som vinner på 20 954. Alvino på andra plats 15 809. Julgranen 9926 och jag på 5145. Joel på femte 4723 och Sarduk på 3955. Oops, ursäkta. Grattis till er som vann. Det var inte en dålig match, det var inte. Men jag har gjort bättre ifrån mig. Jag har det. Nu ska ni se jul igen. Jul igen. Ja, ska vi göra sådär så ni såg ni sist förresten? Jag vet inte. Nu läser ni där, ska du kunna gå med. Har du gjort det? Japp, bra. Nu ska jag gå till rätt skärm också. Om ni tittar så blir jag lite förvirrad ibland och trycker på olika ställen och det är det här med OBS ligger som en skärm. Nu, no moving. Fantastiskt. Fantastiskt. Och vad får vi då? Vad kom den där nu? Nu såg ni inte den. Vi får göra sådär. A Pintable World. Ja, den funkar ju att köra. Det funkar ju att köra den. Och nu ska jag komma ihåg. Och ta bort den. Och sen ska vi gå tillbaka dit. Och så där, nu ser ni. Vill du precis ha den? Ja, grattis där. Det är inget fel på den kartan. Är det inte. Definitivt inte. A Pintable World. Snatchy. I No Move blir det. Då ska vi se. A Pintable World. Ja, det är väl den. Eller hur? Visst är det den? Ja. Ja, det är den här. Eller hur? Den första. Men nu vart jag snurrig. Jo, men det är han som har tagit över den. Och så No Move ska vi ändra. För det glömmer jag bort ibland. Så. Och i No Move så brukar vi köra 1 minut också. När vi kör moving då brukar vi köra 2 minuter, va? Eller hur? Om jag kommer ihåg rätt. Ni som har varit med förut. Rätta mig om jag har fel. Så vi låter det där vara kvar. Och man kan gå med genom koden, QR-koden på skärmen eller den länken. Hallå Mandis! Hej, jag kan inte vara med ikväll tyvärr, men jag kommer kolla efteråt.
Lycka till och ha det så kul allihopa. Tack Mandis, detsamma. Tumma gärna upp streamen innan du lämnar. Då blir jag glad. Du är välkommen en annan då. Ja, är det några mer som vill gå med? Eller ska vi ta och köra igång? Tack så mycket man, det kan man lita på. Alla får gärna tumma upp och skriva hej i chatten. Ingen gissning i chatten bara. Vi står... Det är jättekul. Här, no move står det här. Och så har jag på svenska, så står det stå still. Ja, vi kör igång. No move. A Paintball World. 1 minut. Lycka till allihopa. Får se om jag kommer igång lite här nu. Får några bra gissningar. Ja. Om jag inte visste bättre så tyckte det ser ut som Borgholm. Slottsruin. Men det här är inte Borgholm. Det här är... Jag har ingen... Ja. Jag måste luta mig framåt lite igen. Jag ser ingenting på skylten där. Det här kan gå hur som helst. Jag vet inte knappt vilken världsdel vi är i. Men skulle jag gissa, och det ska vi i det här spelet, då skulle jag gissa att vi är i Sydamerika. Men kanske i Paraguay. Eller jag kan vara helt ute och cyklar. Paraguay har inte jag spelat. Nej, var var vi någonstans? Ni visste det. Ukraina, var det verkligen Ukraina? Jag tyckte det stod på spanska. Ja, där ser ni vad snabbt det kan gå. Man behöver inte vara duktig för att vara med. Snatsy tog det. 5000 poäng. Alvin på andra, Julgran på tredje. Joel, Lesnidan, Sarduk. Och så jag med 2 poäng. Vad fick jag? Ja, men jag tyckte det såg ut som spanska. Visserligen, det var ju rätt på bilen där. Det var det ju faktiskt. Din gissning var 11 000. Ja, vi tittar inte på det. Vi går vidare. Ja. Så, då ska vi se. En ny plats. Ja, jag visste. Jaha, nu kan vi zooma, vad dum jag är. Nu håller jag på att glömma bort det. Nu har jag glömt bort det, ni ser. Jag glömmer bort. Jag visste. Okej. Det glömde jag från förra spelet. Ja, men vi är här nu. Vi har en bil. Vi kör där. Men vad 17 är det här någonstans? Vänta, vi kör på... Vänta, de har ju gult. Jag visste. Vad har vi? Aha. Jag säger inte mig så mycket. Nej, jag måste sätta... Vi är ju i Afrika någonstans. Här uppe är det ju grönt. I Sydafrika. Jag får gissa där. Jag tror jag är rätt världsdel. Nej, det var jag inte. Vi var i Panama. Ja, det är sånt som händer. Alvin, det var 5000. Du tog det. Snatch i julgranen. Lesnidan, jag. Joel Sarduk. Vad var Sarduk någonstans? Bara intressant att se. Indonesien, Filippinerna. Nej, det var det inte. Det kunde jag definitivt säga. Inte Filippinerna i alla fall, för de kör på höger sida. Nej, det går inget bra här nu. Men jag har inte hunnit spela så mycket på sistone. Jag har varit på scoutläger, haft semester. Jag har ställt in min nya robotgräsklippare och gått runt tomten med den. Nu vet jag vilket land vi är i alla fall. Det vet jag. Och jag kan hitta en vägnummer där. Men frågan är om vi kan pinpointa. För jag är ju dålig på det. Men vänta, vi hade väg där. Okej. Aha, vi kanske är... Nu går jag in och kollar lite på kartan här. Vänta, vi hade... S, okej. Ska vi vara... Där har vi den. Var går du?
Där har vi dig. Nej. Jag tror jag är i rätt land i alla fall. Och inte så långt ifrån faktiskt. Några var bättre än mig. Alvino, 4968. Bra gissat. Vad var det vi såg där på Monterino? Du såg någonting där som vi säkert missade. Snatchy. Och så jag. Leslie Dunn. Saduk. Och Joel. Alla var i Italien i alla fall. Bra jobbat, för det var tydligt. Det var tydligt. Jag tror jag har en bra gissning om vart vi är någonstans. Om jag inte snurrar till det helt och hållet nu, då tror jag definitivt jag vet vart vi är någonstans. Men frågan... Precis. Precis. Jag säger ingenting. Ni ser ju på skärmen, ni som spelar, ni har ju egen skärm. Och ni som tittar på streamen, ni ser ju också, ni ser samma. Men frågan är... Vi har... Oj. Okej. 30 söderut. Okej. Då ska vi... Jag vill se. Var är vägen? Var är det vägen nu? Jag borde gå in... Nu hittar jag inte. Där var 60. Ja. Jag visste att det var norr om i alla fall. Nu kom jag på 50. Vem var närmast? 5000. Perfekt. Alvino. Snatchy. Och så Joel, Leslie Dunn. Och så jag. Jag visste att 60 gick någonstans där. Gjorde jag. Nästa omgång. G-lång motor. Japp, det säger mig en sak. Men frågan är om vi är det landet. För jag brukar, det kan vi vara faktiskt. Jag brukar blanda ihop. Och nu blandar jag ihop igen. För nu har... Vad fan såg ni så du? Nej, vad fan det är? Isa du, jag såg inte det. Jag såg bara på skylten, vägskylten gjorde jag. Bajas eller pass? Okej, jag trodde att vi var på ett ställe, men vi är ett annat ställe som är ganska tydligt också, men var? Jag måste gå in på kartan och kolla lite. Pengar. Nej, jag vet inte. Nej, jag får gissa. Jag är i rätt land i alla fall. Det var utanför Malacca. Jag var inte så långt ifrån i alla fall. Alla är i... Förutom någon som var i Japan. På Okinawa typ. Vi kollar. Oj, jag var närmast. Jag kan säga att det var ren tur. Jag visste att det var Malaysia. Det stod ju till och med Malaysia där. Jag hade 4660. Sen hade vi Leslie Dunn. 4434. Alvino. 4352. Julgranen. 4032. Joel. 4046. Nazi 2466. Och Saduk på 292. Och är det någon som har hållit räkningen och vet vem som vinner? Det är Alvino som vinner på 23 982 poäng före Snatchy på 22 374. Sen kommer Leslie Dunn på 17 758 och sen Joel på 15 746. Och så jag då 13 991. Julgranen 10 702. Saduk och 10 033. Bra jobbat, grattis Alvino. Nu får jag skärpa mig. Det är sånt som händer, Luckworld här. Det är sånt som händer. Du ser på mig, det går inte bra för mig. Jag bryr mig inte, det är bara spel. Det är kul. Det bästa med GeoGuessr, det är ju det, tycker jag, att man får
se så mycket av världen. Jag är ju kartnörd ut i fingerspetsarna. Vi ska köra en lite spelsätt. Så det är bara på skoj alltihopa, det är inte på blodigt allvar. Titta! Vi får en moving. Va? Så här tidigt. Vad kul. Och vi hoppas att vi får någon bra karta för moving också. Av de vi har. Ursäkta, jag ska flytta den där. Jag måste gräva lite bättre där. Ni ser vilka kartor det är uppe i hörnet också. An arbitrary world i moving, ja. Det finns ju värre. Fast den kan vara lite svår. Den kan vara det. Och så ska vi göra så där. Jag pratar lite högt så att inte jag glömmer bort där ni ser spelet. Och då, nej. Ja, vi ska gå in där ska vi göra, men vi ska ta kartan först. Jag måste göra allting i speciell ordning för annars blir det koko i huvudet på mig. An arbitrary world, yes. Och vi har ju moving. Vi får röra oss fritt. Och då brukar vi köra på 2 minuter, eller hur? Ni som har varit med förut, brukar vi inte köra moving i 2 minuter? Jag tror det. Vi väljer, jag kommer inte ihåg. Nazi har en pokal. Alvino har en pokal av 2. Och vill ni gå med? Scanna QR-koden. Eller klicka på länken. Så kan ni gå med. Oavsett om... Ni behöver inte ha spelet GeoGuessr. Ni behöver inte ha det alls. Det är bara att gå med på länken. Eller scanna QR-koden och följa instruktionerna. Så kan ni vara med och spela. Är nu. Så kom in och visa era kunskaper. Ja, men det är gott med lite vaniljkola. Ja, vi har... Leslie Dunn, han gick ut. Han ville tydligen inte vara med och spela mer. Så det är vi som spelar just nu. Om vill någon annan gå med så kan du ju göra det lite senare också. Så jag ska bara kolla igen. Har vi 2 minuter? Ja, det har vi. Och vi kan gå. Japp. Då kör vi. Vi kör igång. An arbitrary world e-moving. Jaha, nu kan vi gå, ja. Då ska jag bara komma ihåg det, för jag brukar ju glömma bort att man kan röra på sig. Jag brukar ju glömma bort det. Jaha. Jaha. Okej. Man skulle nästan kunna tro att det här är hemma hos mig, men det är det inte. Jag känner inte till det här stället. Men vackert är det. Väldigt vackert där, speciellt med den här lilla stället mitt på här också. Vad 17 är detta någonstans? Jag vill få mig till att det här är högre upp, men det kan... De har fiskodlingar, så nej, det är nog inte det. Det är någon skylt som jag inte ser. Vad 17? Vad är det här för del av världen? Jag tror alla ser vilket land det är i. Precis, gör som Nightbot, tumma upp. Samt prenumerera. Här har... nej. Jaha. Okej. Det var ju faktiskt lite spännande. Jag trodde det var ett ställe. Okej, så vi är i skärgårdsmiljö. Gullvivan. Okej. Vänta, är vi på... Jo. Jag tror jag får en aning om vad vi kan vara faktiskt. Tack vare skyltarna. Men jag kan ju inte öarna. Kan jag inte. Det är ju det som är det värsta. Nej, jag sätter här. Någonstans här är det. Jag tror det i alla fall. Aha. Det var i Åbo skärgård. Det var i Åbo skärgård. Jag tror inte det där är Ålands skärgård.
Jag tror definitivt att det var Ålands skärgård. Men vad fint det var. Först trodde jag det var Sverige. Jag var närmast. Helt otroligt, men det var många som körde på Åland, det var det. Sen har vi Snatchy, 4815. Julgranen. Joel, Sarduk. Alvino. Någon var i norra Sverige. Jag trodde också först att det kunde vara i norra Sverige. Men sen såg jag vägskyltarna och då stämde det inte. Sådana vägskyltar har vi inte i Sverige. En ny plats. Andra platsen i denna omgång. Och just det, vi kan ju gå nu också. Okej, solen. Solen står i öster. Nej, det gör den inte. Den har precis kommit in. Ja, jag pratar en del goja. Okej, sådana där bilar finns ju i en viss del av världen. Och sådana bilar finns där. Och vi har vidsträckta landskap. Ja. Vi är ju inte ensamma här. På den här landsvägen. Har vi någon... Här är en hand. Eller? Eller är det ett eldstecken? Jag vet inte vad ett eldstecken betyder heller så. Det var lite intressant. Det är det här som jag menar. Det är intressant att se. Hur ofta kommer du på en grusväg i detta land? Jag tror jag vet vilket land det kan vara faktiskt. Men det landet är gigantisk. Men hon har en hudfärg som inte säger så. Men vi måste vara där. Vi kan inte vara någonstans. Har vi något språk? Nej. Nej, det finns ju massa språk i detta land, men jag skulle jättegärna vilja se. Jag tror, annars kan det vara ett annat land. Nej, det måste vara där. Eller? Jag måste se någonting. Och jag kan få se bokstäver. Eller kyrilliska eller 17. Vad det är för som kallas här. Eller är det? Nej, det kan inte. Här har vi. Jo, vi är någonstans där. Vi är någonstans här. Men frågan är om vi är där och där, eller därför, eller om vi är här nere. Nej, jag sätter i mitten. Jag tror vi är i Indien. Jag tror inte det är Bangladesh, för det såg inte ut som det. Vi var i Indien, men vi var närmare Bangladesh. Det var faktiskt. Alla är i Indien. Snatchy var närmast. Julgranen på andra. Alvino på tredje. Jag på fjärde. Sarduk på femte och Joel på sjätte. Nej, men det är ju där grejen att man måste titta lite på klimatzonerna inom länderna. Vad chatten så konstigt sådär. Nu kan jag läsa. Jag har ju 2 skärmar nu tack vare Knudan. Tack så mycket. Jag vet att du kollar i bakgrunden. Så jag har ju en skärm bredvid nu för tiden. Jaha. Här har vi bokstäver. Jag älskar. Okej. Det var ju inte precis det jag trodde. Jaha. Okej. Ah. Vad har vi för bilar? I en viss del av världen kan man kolla på bilarna, kan man göra. Man kan titta på människorna också, eller kan man göra i alla länder. Och ni ser ju på språket där. Vad vi kan vara. Okej. Jaha. Är vi i det landet ändå? Jag såg en apostrof där på bokstäverna nu. Men är det inte så att någon har det också? Paradors. Ursäkta uttrycket. Om det är någon som kan språket. Då har jag inte korrekt uttryck. Man vill necessita speranza. Men det kan inte du på sätta. Speranza. Men vi måste ju. Och det är truckar. Det är truckar. Det är ju Rebetation. Vad är det? Claudia. Men transformation har nog det på Barilla Zona vänta, Zona Restaurantes. Vi har norr. Okej. Verkar vara som det är något turistområde. Strax tillbaka, mat. Självklart ska du äta, Lesnedan. Ät på det. Nej, jag tror att vi kanske är här i Mexiko.
Det var vi fast vi var på andra sidan. Jag var ganska långt ifrån i Mexiko. Alla var i Mexiko. Snatchy 5000. Mitt i prick. Grattis. Julgranen, Saruk, Joel, Alvin och så jag längst bort. Men vi var alla i Brasilien, tänkte jag säga. Mexiko. Det var bra. Och ser ni mig egentligen? Ska vi öka ljuset lite? Det blir lite mörkare nu, va? Det där. Jag måste greja belysning i detta rum. Någon som har något förslag på hur man ska göra det på ett bra sätt? Lämna gärna tips. Och det tar jag alltid emot. Pare fora de pista. Okej, då är vi där. Vänta. Det är ju raka vägar. Det är ju raka vägar. Det är raka vägar. Jag tror vilken världsdel och ungefär vilken del av den världsdelen vi är i. Om vi tittar på landskapet. Men exakt pinpointa, nej, det är svårare. Men det finns ju en del som kan det, men de är ju bättre spelare än mig. De kanske sitter och spelar varje dag. Jag har ju svårt att spela mina dueller för att ligga kvar där jag ligger. Jag har ju åkt ner till guld 2 och försökt ta mig upp i guld 1 igen. Det här nya decay-systemet som jag pratar om, ni som har spelat GeoGuessr. Jag gillar inte det. Det var mycket bättre som det var förut. Det var bra att de tog bort de här 20 matcherna, man bara fick spela 20 matcher. Det var bra. Men inte det här decay, att man åker ner om man inte har tid att spela. Man kunde vara kvar någon vecka eller så här. Jag som jobbar natt varannan vecka orkar knappt inte starta datorn den veckan. Spelar ju inte någonting den veckan då. Och därför åker jag ner nu. Men det gjorde jag inte förut. Då var jag kvar. Nej, jag vet inte. Jag hittar ingenting. Vi kanske skulle ha gått åt andra hållet. De här skyltarna säger inte någonting. Jag kan titta på den här skylten också. Nej, vi åkte förbi den. Men jag tror... Jag brukar säga att det här är mitt favoritområde. Vi var i Brasilien. Jag tror definitivt vi var i Argentina. För Argentina här på landsbygden här. Jag tyckte det såg ut som det. Men det var närmare regnskogen. Alla var i Brasilien förutom någon var i Venezuela. Venezuela har inte täckning. Om de inte har fått det nu i dagarna. Alvino var närmast. Snatchy, Saduk, jag, julgranen och så Joel. Det finns ju en del länder i världen som inte har täckning fortfarande. Men Venezuela kanske får snart, alltså som USA invaderat och tog bort honom. Aha. Okej. Apata huga kuba huga. Okej. Ja. Det måste väl vara där. Jag är inte säker på... Men det var ju en skylt här. Vi kom in på någon jäkla avkrok. Nej, inte en skylt där borta. Nej, det var ett hus. Där står det någonting på huset, va? Nej. Vi går här åtta. Som om jag skulle veta vad jag gör, typ. Jag ser ju på jorden här att vi borde vara på ett ställe. Men brukar de ha sån? Men vänta, vit truck. Och solen. Nej, det är svårt. Solen står inte riktigt där jag vill ha det. Men det finns ju andra ställen där de har... Nu åker vi bakåt här och vi har ingen bil bakom oss. Men där har vi en vägskrapa, eller vad är det för någonting? Eller är det bara glasemi? Jo, det är en sån där ångvält. En vält. Nej, det är svårt det här. Vi ska se. Ja, vi är ju... Jag vet vilken världsdel vi är i. Det måste det vara. Det kan inte vara någon annan ställe. Men vi kör ju på den sidan. Och vi har inte... Kan vi vara...
i det landet ändå? Nej. Rwanda. Varför tänkte jag inte på det? Jag tänkte först på Kenya. Precis som du, Joel. Rwanda, de har ju lite röd jord också. Snatchy, 4975. Alvino, Joel, jag, julgranen. Saduk. Och vad var du, Saduk? Sydafrika, nej det var det inte. Det var röd jord. Sydafrika har inte röd jord sådär. Vem vann? Snatchy. Följt av Alvino. Och julgranen. Snatchy fick 22 796. Alvino 19 508. Julgranen 16 227. Sen Joel på 14 999 och jag på 13 736. Och Saduk på 13 537. Det går sig där för en annan tycker jag. Men som sagt var, det är inte över förrän den feta tanten sjunger. Jag tror jag satte igång. Gjorde jag det? Jo, jag satte igång hjulet. Och så ska vi snurra. En ny karta. Ska vi ha ett nytt spelsätt? Nej. En NPC igen. Ja. Man ska gilla en utmaning, ska man göra. Och om ni undrar, ni som spelar GeoGuessr, varför ni inte kan spela i chatten i partyt. Det är för att jag har stängt av det. Jag vill ha kommentarerna i streamchatten istället. Flags of the World. En rolig karta och vi ska köra en NPC, ja. Det kan funka. Det kan faktiskt funka. Alltså flaggor. Förhoppningsvis så kommer vi se flaggor. Jag har dock varit med om när vi har spelat det här spelet att flaggan har varit bakom ryggen på en. Och då har man inte sett. För i en NPC då kan vi ju inte zooma, röra oss eller någonting. Snurra runt med det. Flags of the World. Yes, där har vi den. My friend och Jens, är det inte den? Jo. De har gjort om menyerna lite. Det är förvirrande för en gammal gubbe som jag. Och vad körde vi? En NPC skulle vi köra den i. Där. En minut, japp. Och är det någon mer som vill gå med? Då kan ni scanna QR-koden eller klicka på länken i chatten så kan du vara med och spela. Även om du inte har GeoGuessr, så kom med. Behöver inte skämmas för era dåliga kunskaper. Jag skäms inte. Och då gör jag ändå YouTube-videor varje vecka med GeoGuessr där jag gissar hej och vilt, högt och lågt. Så var inte rädda. Var med. Det är kul. Och det är bara på skoj. Det är inget allvar alls. Inget allvar. Men man får också bara titta på om man vill. Men skriv gärna i chatten. Utan att gissa. En NPC. Flags of the World. 1 minut tog vi, va? Japp. Och vi kör igång helt enkelt. Och vi körde 45 minuter. Vi ska köra fortfarande. Om ni precis kommit in så kan ni vara med senare. Lycka till allihop. Det ser ut som att min gubbe har underkläder på sig, men han har faktiskt shorts på sig. Just det, vi kunde inte röra oss, nej. Okej. Jaha. Det här är ju lite speciell plats. Det finns inte så många ställen där det finns täckning. Men vi måste ju nästan vara någonstans ner däråt, eller? Vad heter det stället? Nej, vänta. Blir jag lurad här nu? Vad har vi för människor? Bilar stämmer. Människor stämmer. Eller? Eller är det den flaggan?
Nej. Nej, jag måste gissa på min första gissning. Jag vet att vi har varit här någon gång. Ja, vi var i Macao. Jag tänkte på Macao. Macao är en gammal portugisisk koloni och Hongkong har ju varit brittiskt. Det finns inte jättemycket täckning i Kina, men där finns det täckning faktiskt. Nachi på 4996. Saduk strax därefter på 4908. Och sen jag på 4720. Alvino 3349. Joel 2560. Och julgranen 1899. Och vad var du, julgranen? I Vietnam? Nej, där var det inte. Men Vietnams flagga är ju lite röd, eller hur? Den är också lite röd. Den har också kommunistiska förtecken. Det är inte så dum gissning ändå faktiskt. Och sen är det inte alla som vet kanske att Kina, som är ett så här jättestort land, har lite täckning just där. I ett annat stängt land. Här tror jag faktiskt jag vet var vi är någonstans. Nej, vänta här nu. Tänker jag rätt? Jag måste kolla närmare på kartan. Jag är lite osäker. Men jag tror jag har en gissning. Jag är inte säker på detta. Det kan vara ett av de här andra länderna bredvid. Men jag tycker mig se... Vad har de för språk? Är det där? Vänta. Nej, vänta. Vänta. Jag ändrar mig. Jag gissar på Japan. Nej, Sydkorea är ju som har den flaggan. Men det var tur att jag gick bort från Ulan Bator i alla fall. För jag tyckte inte det såg ut riktigt. Men sen såg jag flaggan där. Och så blandade jag ihop det. Men den är ju röd där. Och Sydkorea är ju röd, blåa, vit. Eller hur? Ja. Julgranen 5000. Alvino 494. Snatchi 3. Saduk 4. Och så jag 5. Och Joel på 6. Joel var ju Ulan Bator. Men det var Sydkorea i Seoul. Ja. Vakna till nu, Jonas. Du klarar det här. Ja, nu är det... Göta Petter. Vänta, nu måste jag bara kolla. Aha. Jag tror jag vet var vi är någonstans. Det är ju en flagga där som ni ser. Det är ju faktiskt en flagga där. Men jag tittar på den flaggan här på huset. Jag tror det är den som är den viktigaste. Tror jag. Och är det, då vet jag var vi är någonstans. Jag måste bara se. Jag skulle vilja zooma, ja. Jag vet inte vad den flaggan gör där. För det har inte varit en sån koloni. Eller så har jag blandat ihop den här med något helt annat. Men jag tycker... Nej, jag måste köra på det. Var ligger landet? Jag tror på Sri Lanka. Och det var vi. Och jag var inte den enda som trodde på Sri Lanka och Colombo. Jag kände igen flaggan. Anledningen till att jag kände igen Sri Lankas flagga, det är för att mina barns mor är adopterad ifrån Sri Lanka. Därför känner jag igen den. Jag var närmast. 4995 och Alvino på samma poäng. Snatchi, Saduk och Joel. Vad var Saduk och Joel? Nepal, nej. Indien och Filippin, nej. Kina igen. Okej. Nej. En väldigt fin flagga. De har ju den här guldiga figuren. Är det en grip eller vad är det mitt på flaggan som ni såg där? Nu börjar jag bli uppvärmd. Vi har spelat snart en timme. Då är jag först uppvärmd. Här har vi varit förut. Och vad jag ser nu, vad jag kan se, så är det ingen flagga på den här kartan. Jo, det är det. Det var ingenting. Jag ska bara kolla.
Kan det vara det? Va? Kan det vara det? Nu kommer inte jag ihåg. Vilken är vilken? Är det här? Någonstans? Eller jag vet inte. Ja, det är min bästa gissning. Om jag inte blandar ihop städer. Väderstreck. Upp och ner, höger, vänster. Nej, det var Japan. Jag trodde det såg ut som kanadensiska flaggan där. Det ser. Det var helt uppåt skogen. Alla andra är i Japan. Julgranen, Arvino, Snatchy, Joel, Saduk och så jag. Jag tyckte det såg ut som Kanadas flagga. Men det var Japan. Ja. Ingen gillar en fegis. Det är bara att gå vidare. Nya kartor. Det finns miljontals kartor att spela. GeoGuessr. Ja, vad ska vi se här? Det ser ju ut som ett ställe. Vad är det där för flagga? Vad är det där för flagga? Det ska jag komma ihåg. Jag ser det är flera som gissar. Julgranen och Joel och alla har gissat. Men var? Gissar inte flagga. Men vänta, vi har ju där. Vad har vi för flagga? Vänta. Nej. Är det? Nej, det kan det väl inte vara. Eller? Är det Andorra? Det är Andorra, fast jag råkar trycka utanför staden. Nej, men det var spanska. Men det såg ut som en belgisk flagga. Alvino 5000. Julgranen 5000. Snatchy 5000. Och jag på fjärde på 4997. Saduk på 4027. Och Joel på 8. Vad var du? Hoppas du inte har någonting emot att vi kollar. Colombia var det. Ja, egentligen inte så dum gissning egentligen faktiskt. Jag trodde först att det var lite Sydamerika, men nej. Men så kommer jag tänka på Andorra berg. Vem leder? Vem vinner? Snatchy. Grattis Snatchy på 24 948. Inte långt ifrån 25 000. Alvin på 23 328. Saduk 18 598. Julgranen 16 897. Jag 16 775. Och Joel på 7 918. Grattis Snatchy. Men den här kartan gillar jag bättre. Gick lite bättre för mig. I alla fall kunde jag gissa Sri Lanka i alla fall. Och vi ska välja en ny karta alldeles strax. Så jag måste bara... Det börjar bli varmt. Ni som vet, ni vet att jag svettas så in i Norden. Jag försöker dricka så mycket som möjligt. Kanske borde titta på ventilationen i detta rum. Men det är svårt ibland att få till det, tycker jag. Hur många kartor har vi kvar? Egentligen, vi har Sverige, har vi massa kartor också. Men ni ser det står Sweden där. Då har jag massa kartor under Sweden. No moving. We have a winner. Perfekt. Och då kan vi köra den. Vi kan också lägga till några kartor om ni vill det. Jag är öppen för det mesta. A Rainbow World in No Moving. Ja. Det kan funka. Rainbow. En av världens bästa GeoGuessr-spelare. Rätt sagt, han är väl världens bästa kanske. Men det finns ju många andra. Hallå Kakan! Hej! Kommer in lugna. Ja, vi håller på och väljer en ny karta här. Så du hinner gå med. Du behöver inte vara orolig. Du är välkommen. Rainbow World i No Move kommer vi köra. Så gå med du. Du hinner. Och där.
Sådär. Jag ser att du har kommit in där. Har vi någon mer där? Där har vi Joel. Fälleboy. Välkommen Fälleboy också. Och Kaka, du hann in. Felix Grölund, kan vi ta kända platser nästa? Kända platser. Vi kör ju de här julen. Som jag sa alldeles nyss, om julen de tar slut på julen, då kan vi ta och köra några extra kartor om ni vill. Men så länge har vi julen och de kvar, så då kör vi dem. Men sen kan vi ta kända platser. Vilken karta menar du då? Menar den här dumtestplatserna? Eller? Är det den du menar, Felix? Med Las Vegas-bron och grejer sådär. Vi hade No Move och då hade vi 1 minut, ja precis. Tack. Är det någon mer som vill gå med? Då kan du gå med via länken ni ser. Och den här QR-koden. Den. Jag förstår det. Tack Hakan, Felix. Precis, famous places. Jag tror jag vet vilken ni menar. Men vi kan lägga till den i framtiden på julet om inte annat. Och se hur många som tittar. På YouTube är vi många. På Twitch är det lite mindre som vanligt. Går lite sämre och får lite uppmärksamhet på Twitch. Men det är så där, jag är van. Men alla är välkomna. Tumma gärna upp streamen om ni är med och spelar eller om ni bara lutar er tillbaka i soffan och tittar. Nu ska vi köra A Rainbow World i No Moving 1 minut. Och vi är igång. Och i No Moving, ni som har varit med hela streamen eller var med förr, då kan vi zooma. Inte för att den här platsen var något bra att zooma på kanske. Norr är det inte norr riktigt. Vad har vi för vägar? Okej. De där ser ju mig så, men den där säger mig någonting helt annat. Har vi några bollar? Och då menar jag bollards. Vi har gula ytterkanter. Okej, vilka länder har det? Vänta här nu. Vänta. Om vi kör på där, nej då kör vi på höger va? Eller hur? Vi kör på höger. NE. Vad sjutton kan det här vara? Nej. Vi ska strunta i vädersträckor för det hjälper inte just nu. Men kan vi vara? Nej, jag får gissa på Turkiet. Det är min gissning. Nej, det var Sydafrika. Jag tänkte på Sydafrika för de har gula linjer, eller hur? Ytterlinjer. Jag tänkte mer på Eswatini eller Lesotho. Här har vi någon som gissade. Albino. Ja. Jag var inte längst bort i alla fall. Nassi var närmast. Albino. Och så jag på tredje ändå. Fast jag var så långt ifrån. Joel, julgranen, Sarduk, Fello, Kaka spelar. Kaka, är bekant med gissa baserat på solen? Japp, det är jag. Men man kan inte lita på solen hela tiden. Solen måste stå exakt i ett visst väderstreck. Då kan man använda solen, annars kan du inte göra det. Och där kunde du inte använda solen. Det var därför jag var lite osäker. Precis, gör som Nightbot. Tumma upp. Samt prenumerera och följ. Och är det någon som följer och det inte kommer upp på min skärm eller på framför era ögon, så är det så att jag tror att jag har lite problem med mina alerts. Men jag hann inte greja det inför den här sändningen. Ja, jag vet ju definitivt vart vi är någonstans. Det kan jag ju säga, vilken världsdel i alla fall. Men var var det var röd jord någonstans i detta land? Vänta, vad har vi? Ja, halvgrönt. Vi har rött. Funkar dock oftast ändå. Ja, det kan det göra om man har lite koll på var man är någonstans. Nu är det... Var det inte rödaktigt här någonstans? Vi måste ha någon rak väg. Nej, jag gissar här. Jag tror det var lite rödaktigt i Australien. Nej, det var norra. Men alla är i Australien utom Joel som var i Kenya. Men röd jord var det. Men det finns lite röd jord här i Australien också. Även i Kambodja.
Kenya, Brasilien. Finns det inte här i ytterkanten här i Indonesien också, tror jag? Vem var närmast? Snatchy, Alvino, Julgranen, Felleboy, Sarduk, jag, Kakan och Joel. Men vi var i Australien, de flesta i alla fall. Och det såg jag på bollarsen. Det var vita med rött streck på. Det betyder Australien. Nu kan vi vara någonstans där många känner igen sig, tror jag. Det är vi säkert. Men landet är ju långt. Från Ystad till Haparanda som de sjunger. Från Ystad. Mikael Wiehe-låten är den nu ute efter sträcker. För jag tror detta är det landet i alla fall. Men det kan vara en liten luring. Det kan vara en liten luring. Men jag tycker mycket säger det. Men frågan är var. Var? Vi är i alla fall i Europa. Är vi. Det är ju lite kuperat där. Och lite där. Men det är björkskog. Så jag tror att vi kanske är någonstans här i Värmland. Nej, vi var i Estland. Vi var i Estland. Det var det här jag menar. Korta streck är i Sverige. Men det finns även i Estland. Var i Estland var det någonstans? Utanför Kärrgården, där har jag inte varit. Jag har varit mycket i Estland. Men jag har varit i den här delen här. En kompis hade sommarstuga där. Men alla trodde det var Sverige. Tror jag, eller hur? Ja. Alla var i Sverige. Alvino var närmast ändå. Joel, Sarduk, Snatchy, Felleboy, Kakan, Romy och Julgranen. Jag var nästan längst bort ändå. Men det är sånt här som man kan bli lite förbannad på, va? Varför tänkte jag inte på Estland för? Hur ofta nu man tänker på Estland? Det brukar inte jag göra speciellt ofta. Okej. Okej. Där har vi det. Spännande. Nu är det så här lite lurendrejeri igen, tror jag här. Vad kan vi vara? Nej, är vi det? Jag vet inte exakt var vi är. Jag ser ju på de här vägbollarna och jag ser på era gissningar att vi nog är i det landet jag tror vi pratade om alldeles nyss. Men då måste vi vara söderut i landet. Ja. Nej, jag får gissa. Här någonstans. Halland, Skåne. Nej, det var Tyskland. Men jag tyckte det såg ut som Halland och Skåne. Men Tyskland har de bollar som liknar våra nu? Alvin var närmast. Snatchy, Julgranen, Felleboy, Kakan, Joel, Sarduk och så jag sist. Det var någon mer som var där. Sarduk var där. Japp, vi kör vidare. Det är ingen idé att gråta över spillmjölk. Och då har vi en ny plats. Okej. Solen i ögonen, det har jag inte. Aha. Eller? Nej, jag ska inte säga någonting som att jag vet var jag är någonstans, för jag har ingen aning. Ja, vi är ju... Det här säger mig en sak. Men det kan också vara någon helt annanstans. Frågan är om det är i det landet eller om det är i det landet. För jag vet att vi har sådana vägar i det landet också. Nej, jag får gissa. Jag kommer gissa här någonstans i Frankrike. Det var i Frankrike, men det var längre söderut. Jag kunde landet i alla fall. Jag har upptäckt att på franska landsbygden så har man oftast väldigt dålig asfalt.
Och det kan man blanda ihop med Rumänien där som någon hade gissat runt där. Vad var det? Kakan. För Rumänien har oftast dåliga vägar. Men Joel var närmast. Snatchy, Alvino, jag, Djurgården, Saduk, Kakan och Fälleboy. Vad var Fälleboy någonstans där? Du var i Sydamerika. Ja. Vi var i Europa, det var vi i alla fall. Ja, var det sista? På den kartan alltså. Snatchy vann igen. Grattis Snatchy. Men du är ju duktig. 20 941 poäng vann du med. Alvino därefter med över 1000 poäng skillnad. Eller hur? Ja. Sen ner till Djurgården är längre och till mig är ännu längre. Saduk, Joel, Kakan, Fälleboy längst ner. Grattis till er till oss alla. Men det är det här som jag sagt förut. Som jag gillar med detta spel. Och väldigt fantastiskt kul att man får se så mycket av världen och blandar ihop. Vi såg där Estland. Men jag trodde det var Sverige. Jag trodde definitivt det var Sverige. Vi klickar på hjulet. Nu har vi inte många utländska kartor, men vi har många svenska kartor sen. Och vi har bara kört lite över 1 timme. Vi är snabba ikväll. En NPC. Och det här är kartor som jag valde ut för ett tag sedan, så jag har inte bytt ut dem. Det kan vi göra. Vi har Sverige. Sverige. Och Sverige tar jag inte bort. För vi gör så här. Jag bara kollar så ni ser. Då har jag, oj förlåt för reklamen där. Då har jag ett Sverigehjul med olika kartor på. Så vi ska klicka helt enkelt på Sverigehjulet. Och vi får dumtest Sverige. Det är som kända platser här är faktiskt. Jag måste bara gå tillbaka och kolla en sak här. Vad fick vi? Ja, en NPC fick vi. Den kan funka i det. Den kan vara lite krånglig. Men den är rolig. Den är faktiskt rolig. Alltså kända platser i Sverige. Och den heter ju inte Dumtest Sverige, den heter Dumtest Sweden. Lyckades vi komma ut. Där. Men jag är ju en svensk streamer, därför kör jag det på svenska. Stå still hade vi inte, vi hade en NPC. En NPC. Och vi hade fortfarande 1 minut. Perfekt. Vill ni vara med? Scanna koden. Eller gå in på länken. Då kan du vara med. Även om du inte har detta underbara spel. Som heter GeoGuessr om du inte känner till det. Det bygger på Google Maps och Street View. Du släpps någonstans i världen och du ska gissa vad det är. Och alldeles strax här ska vi köra Dumtest Sverige med kända platser i Sverige. Med bara ett foto. Det kan ju vara lite krångligt. Jag tror han var med en gång, han som gjorde det här och spelade. Och jag tror det inte var för en NPC den här kartan var gjord. Men vi kör den. Då blir det en utmaning. Någon mer som vill gå med? Detta blir kul. Ja, den är ganska bra den här kartan. Han gjorde en bra karta. Vi kör igång. Hur länge jag har streamat? Menar du idag så har jag streamat från klockan 19:00. Men jag har streamat regelbundet sen förra året, varannan vecka. Har jag gjort. Men min YouTube-kanal med videos har funnits i 3,5 år nu. Vi kör igång. Och det kommer ju en GeoGuessr-video i veckan. På fredagar klockan 16:00. Den senaste kom igår. Kolla in den videon. Den är rolig. Den är gjord av en annan kompis som var med här ikväll. Och kanske kommer tillbaka efter maten. Leslie Dunn har gjort den kartan. Och just det, vi har bara ett foto. Några har redan gissat. Jag vet inte var det här är någonstans. Jag har ingen aning. Jag måste luta mig in. Aha! Jo, jag tror jag vet var vi är någonstans. Men jag brukar blanda ihop saker och ting.
Men jag blandar inte ihop det. Vad 17. Ett litet rött paket med vita snö. Ja. Jag låser in den där. Jag vet att vi är där. Jäklar. Ja, det har blivit ett tag jag håller på nu. Ett tag förra året så streamade jag bara under några veckor för jag orkade inte klippa och redigera. Och då redigerar jag inte videos jättemycket. Jag redigerar jättelite på grund av att jag har en sjukdom som gör att min energinivå, den bara dalar, går ner så här som en sten helt plötsligt. Jag kan inte vila bort det. Det är bara att försöka lida sig igenom det. Och då livestreamade jag ett tag. Gjorde jag. Och sen vart jag lite bättre och så började jag videos igen. Men det var så roligt att livestreama. Bland annat Knudan som är med här. Kom med, Lesnidan, började titta in. Och sen även Mandis har kommit här nu också, som alltid tittar. Och det är jättekul. Ni är så uppskattade. Det är därför jag fortsätter att livestreama, för det är roligt. 5000 poäng fick jag. Fälleboy var ännu närmare än jag faktiskt. Eller? Ja. Ja, 5000. Djurgranen 5. Snatchy 5. Alvino 4999. Joel 4803. Saduk 2110. Kaka spelar 781. Det kanske inte var. Vi kollar, men ingen skrattar. Vi gör det bara lite snabbt. Det var inte Kaka, det var Joel. Oj. Ja, vi säger ingenting om det, Kaka. Vi går vidare. Grattis till alla. Jag läste på skylten där, men det stod väldigt liten text. Man inte kan zooma. När vi bara har en... Är det här en känd plats? En vägbro. Jag har ingen aning om vad det här är någonstans. Här blir det ingen bra gissning för mig heller, kan jag säga det direkt. Jag ser ingenting. Grejen är att det är NPC och jag tror den här är gjord för Nomu. Precis, julgranen. Det ska vara en känd plats. Ja, det är verkligen ett dumt test. Kan det vara där? Ser naturen ut så? Ja, jag kommer att gissa på stället, men det är nog helt fel. Vad 17 är någonstans? Vad går E4? Nu kommer jag inte ihåg var den är någonstans. Här. Någonstans där är den. Nej. Vad var det? Det är utanför mig. Eller inte så långt ifrån mig. Nyköpingsbro ligger där, bakom oss. Där åkte jag bara för några dagar sedan. Eller i lördags. Hem från scoutlägret jag var på. Men jag känner inte igen det där. Nyköpingsbro är ett rastställe. Det går en bro över E4. Där ligger en restaurang. Men den ligger ju här. Vi stod ju här och tittade mot den här lilla bron som bara går över motorvägen. Så den var lite svår. Saduk var närmast. Julgranen. Kakan. Och så jag. Alvino. Fälleboy, Joel, Snatchy. Ja, det är det jag säger. Det blir lite svårt när kartan är gjord för ett annat spelsätt. Men det gör det också lite mer spännande. Kan man gissa ändå? Och ingen kunde det på den där platsen. Ursäkta. Här måste du vara blind för att se var du inte är någonstans. Men det beror ju på om man vet var det här stället ligger. Det är ju det som är grejen. Då ska vi se. Sen är det ju så att man måste hitta... Jag vill ju hitta själva Tjotahejti. Det där är ju inte det. Det där är inte där jag vill vara. Jag har för mig att det inte är där i alla fall. Jo, det är nog här. Jo, det är någonstans här tror jag. Vad har vi på parkeringen? Ja, jag får sätta här. Kolmården. Hur många har varit på Kolmården?
i chatten. Skriv 1. Jag visste det. Det är där entrén är. Det var entrén. Jag försökte hitta den. 1. Jag kan skriva 1 också på den också. Kan jag göra. Jag har varit på Kolmården. 2 gånger har jag varit, tror jag. Eller 3. Något sånt. Alvino 5000. Kakan 5000. Snatchy 5000. Joel. Belleboy. Jag. Och Saduk. Att jag tog andra sidan. Men det var det här. Entrén. Jag vet att entrén ligger upp för en backe så här. Man går upp så här. Parkeringen ligger där. Och så går man upp för en backe så kommer man till entrén. Det var den jag var ute och for över. Det var därför inte jag fick det där att gå ihop. Jaja. Bortförklaringar kallas det. Jaha. Känd ställe, är det en kyrka? Nej, jo, det är en kyrka. Jag tror det är en domkyrka något slag. Men vilken domkyrka är det? Vi har kända platser. Kan det vara den? Jag är inte bra på kyrkor. Jag är inte bra på kyrkor. Jag har ingen aning. Jag känner inte igen det här stället. Det ser ut som att vara något samhälle där. Jag vet flera ställen där det finns kyrkor och domkyrkor. Nej, jag vet inte. Jag har en idé, men jag tror inte det stämmer alls. Vad har vi dig då? Nej, nu vet jag inte var det ligger. Vi sätter det här. Jag tror det gissar på Sigtuna, men jag hittar inte. Nej, det var det inte. Det var i Ockelbo. Okej. Ockelbo kyrka. Jag tror det var en domkyrka. Det var i Ockelbo, där prins Daniel kommer ifrån. Belleboy var närmast. Julgranen. Sen var det jag faktiskt på 3:e. Kakan, Joel, Snatchy, Saduk och Alvino längst bort. Nere i Skåne var det flera stycken som var. Ja, den där var svår. Den var svår. Min gissning var 16 mil ifrån. Ja, det är inte så himla dumt. Sista rundan nu. På den här kartan. Ja. Så är det. Men nu, vänta här nu. Jag vet vad det här är. Men jag vet inte vad stället ligger, tänkte jag säga. Jag tänkte säga, vi kan ju inte. Det här är min bästa gissning att vi är där. Nu såg ni, där ville jag snurra runt, men det kunde jag inte. Men det här stället känner jag igen, men jag har aldrig varit där. Jag vet inte om jag skulle vilja sova på detta ställe. Jag tror det kan vara lite kylslaget. Och då gillar jag ändå att sova utomhus och tälta. Jag som är scout. Men jag gillar att vara scout på sommaren. Där det är behaglig temperatur att sova i tält. Inte annars. Då ska jag se. Jag tror alla vet vad detta är. Precis. 5000 poäng. Det är 18 meter. Här fick vi Joel, jag, Saduk, Alvino, Kakan, Julgranen, Snatchy. Alla 5000 poäng. Och Felleboy som var lite längre bort. Men du var här. Du var på rätt ställe. På 4999. Det var i Ice Hotel i Jukkasjärvi. Och vem vann? Felleboy vann. Grattis Felle till din vinst. Jag på andra. Alvino på 3:e. Och sen har vi Snatchy på 4:e. Joel på 5:e. Julgranen på 6:e. Kakan spelar på 7:e. Och sen har vi Saduk på 8:e plats. Kända platser i en NPC. Lite svårt. Men ändå ganska bra. Jag kommer ju på andra plats. Jag tror min första andra plats ikväll. Jag har inte vunnit, nej. Jag har inte vunnit någon gång ikväll. Har jag gjort. Men Snatchy har ju vunnit flera gånger. Men grattis Felle. Vi ska ha en annan karta än den där. Eller julminne.
Vi ska ha spelsättshjulet. Jag måste greja bättre grafik på detta tror jag. Vi ska köra. Vad är klockan? Vi har bara kört 1,5 timme. Knappt. Lite till. Moving. Vi får röra oss igen. Det är skönt, vi sitter ju stilla så mycket. Jag vet inte om ni ser. Så, jag hinner inte med. A Zigzag World. Det är en NPC-karta. Jag vet, ni som har spelat, att det ska vara NPC. Men hjulet har sagt att vi ska köra Zigzag World. Zigzag är ju en känd GeoGuessr-spelare. Så vet du vad, vi kör den i Moving helt enkelt. Det blir en utmaning. Då. Där har vi. Jag gillar den här nya layouten, men den är lite förvirrande om man är van med en annan. Marak. Vad har hänt nu? Har han tagit bort den? Eller är det den här? Jo, det måste ju vara den. Ja, det måste ju vara den. Har han lämnat över kartan till någon annan? Är det någon som vet det? Då får ni jättegärna säga det. Jag följer honom på YouTube och har kollat massa YouTube-videor, men på sista tiden har jag inte hunnit. Vi ska köra gå. Två minuter. Vi kan röra oss. Det där, om det är någon som vill gå med. Och gör som Nightbot. Följ. Och ge tummen upp. Ja, tack. Tack julgranen. Jag varit lite förvirrad där på namnet på den som har gjort den. Ja, vi ska röra oss på den här kartan som anpassar för att inte röra sig. Det kan bli lite spännande. Fick vi med någon mer här nu? En Lesnidan är tillbaka. Välkommen. Nogot 12. Något 12, välkommen. Kom igen upp streamen. Och ni andra som har kommit och bara vill titta. Skriv hej i chatten. Skriv någonting i chatten. Fråga om spelet. Eller om livet i allmänhet. Och luta er tillbaka och bara kolla. Så kör vi igång helt enkelt. Vi kör igång. Noah Goat tror jag det. Ja, det kanske uttalas så. Ursäkta om jag uttalar någons fel. Men mitt smeknamn Roymeo är inte lätt att uttala heller. Softis skulle uttala det en gång när han streamade en gång och jag skrev i hans chatt med honom. Då sa han: hallå Royme höll han på. Så det kan vara svårt med namn ibland. Jaha. Det här ser ut som landsbygden på ett ställe där jag har varit. Eller ett land som jag har varit, eller? Nej. Jag tror inte det här var ett bra ställe att gå. Men nu är ju moving så vi har lite mer tid. Vi kan undersöka. Det där var inget bra. Vi går tillbaka och så går vi mot husen. Eller var det här vi gick? Jo, nej. Husen är här. Vädersträck. Det är titta, här har vi en hel allé. Allé. Jag vill se de här husen, men det kunde vi inte gå närmare. Jo, det ser ut som det. Men, oj. Det kan vara där. En har redan gissat. Alvino har redan gissat. Han är något på spåren. Kan vi komma någonting på spåren också? Det är fin skog. Men
kan vi... Finns det ingen större väg? Här, nu har vi en skylt. Nu har vi en skylt. Vad hade vi inte skylt här? 8. Ja, men vad är detta? Men snälla, främmande. Nej, jag tror vi är här någonstans. Någonstans. Polen var vi. Men Tjeckien var inte så himla dålig gissning ändå, men det var många som var i Polen. Snatchy var närmast. Saduk, Felleboy. No Goat. Nu ser jag bättre. Noah Goat, 12. Julgranen, Kakan, jag. Alvino, Joel, Lesnidan. Lite dålig text där när man ser i lobbyn där. Men grattis Snatchy, det var närmast. Och vi har solen där. Och vi har bil där. Jaha. Det är... Ibland kan jag tycka att spelet jävlas med en. Men det gör nog inte det. Det bara känns som det att det jävlas. För ibland så får man bara svåra platser. Men som sagt var, det är nog bara slumpen som avgör. Ja, jag vände om och gick åt andra hållet för det kanske kan ge någonting. Vi är på en grusväg. Här har vi en skylt, va? Nej. Någons klädställning eller någonting. Men vänta. Hur ser husen ut? Okej. Det är ju liknande som förra gången. Men jag tror inte det kan vara samma land, det kan det vara, men det är det inte. Det här måste vara längre söderut. Eller vänta. Nu hade vi ju sådana pinnar. Kan det vara i det landet nu? Men jag tänkte lite på förut. Vi har ju sådana pinnar. Men var hade de sådana? Vänta nu. Veckaputu. Nej. Happahulle. Har vi rött? Ja. De där stolparna säger mig ju... Vi har inte... Vad har vi? Vi har sånt. Nej, jag måste gissa. Och jag gissar i Ryssland. Det var Ukraina, det var det. Var det verkligen? Fast det är inte rött på alla. Det brukar vara lite rött på bilen i Ukraina. Men de kanske uppdaterat. Kakan spelar var närmast. Alvino, Snatchy, Felleboy, Saduk, Noah Goat, Lesnidan, jag, Joel och julgranen. Vad var... Precis, Lettland. Det tänkte jag på. Noah Goat. Det var en bra gissning. En bra gissning, för det såg ut så. Med byggnaden och de där stolparna. Det såg ut som det. Men sen vart jag osäker, för jag tyckte inte husen var riktigt som där i Baltikum. Men det är bra tanke. Bra tanke. Hallå. Precis, vänder om. Ibland är det bra att gå åt andra hållet. 012. Deru. Jaha. Ja, men vi kör ju på den sidan. Vad trevligt. Monterreys Golf Country Club. A new living experience awaits. Japp. Men varför kan de inte sätta ut Talan Hickabultan Tinkin? Okej. Jag tror jag vet vilket land vi kan vara i. Jag är inte helt 100. Men språket och skylten där. Om det skulle föreställa... Ja, vi är i det landet jag tror. Men var? Här har vi skyltar. Perfekt. Ja, det säger mig inte himla mycket ändå. Jag kan inte infrastruktur i det här landet ändå. Okej, men vänta, här har vi... Här hade vi ju... E35.
Här hade vi vägar. E35. Men vänta här. Om det var däråt. Vägen är där. Norrut, tack. Och vart tog städer? Vad tog den vägen nu? Där har vi... Och hur ska man hitta detta då? Där har vi den. Men då är vi ju... Då är vi ju norr om ändå. Eller går den vägen på andra sidan? Men vänta, söderut. Nej. Ja, jag hittar vägen i alla fall, tror jag. Så jag sätter där. Någonstans är vi i Malaysia här, runt här. Och vi var inte så himla långt ifrån, eller vad var vi? 1 mil. 1 mil. Jag var närmast. Fantastiskt. Även fast jag var 1 mil ifrån. 4968 poäng. Och sen hade vi inne på 4956. Och Felleboy 4955. Joel 4938. Kaka 4938. 4921. 4904. Julgranen 4946. Nova Goat 2860. Och Lesnidan på 0 poäng. Jag tror Lesnidan inte han gissa. Eller gjorde han det? Jo, han gissade i Colombia. I djungeln. Okej. Det kunde det ha varit. Men var det som på andra sidan? Nej, det var han det. Annars var vi i Malaysia. En var... Noah Gott var i Indonesien. Det kunde det ha varit, men jag såg den malaysiska flaggan. Och Malaysia har också vägskyltar med blått och vitt. Och den där privata skylten såg ut som det. Solen lyser med sin frånvaro. Vi har S. Solen, ja, ungefär i alla fall. Vad har vi där? Okej, vi har blått där. Spännande. Det sa mig inte så mycket just den blåa färgen just där. Det säger mig någonting. Vänta, vad har vi? Vem har ett parasoll? Ja, då sitter och håller på med stenar där. Okej. Eller skiffer. Aha, var det dotter som spelar? Lesnidan. Gillar hon GeoGuessr också? Allihopa, Lesnidan. Det är han som har gjort kartan som jag spelade i gårdagens GeoGuessr-video. Vad gör de såna här stenar någonstans? Naturen säger ju mig att det är en viss del av världen. Men frågan är... Hur ser husen ut? Nej, det sa mig ingenting, för det var inget hus. Det var bara någon liten... Det var ju skylt, eller? Vad stod det på den? Stod det någonting matnyttigt på den? Ja, det gör det. Det står massa matnyttigt här. Dospat? Kribull? Vad är det jag missar? Vänta. Husen. Med skylten. Här har vi. Kribull. Kan vi vara här? Kroatien? Eller nej? Nej, vi var i Bulgarien. Tänkte jag. Ja. Jo, ibland. Mest Counter-Strike. Ja, men det är enkelt. Det var så jag började spela. När jag hittade GeoGuessr så spelade jag Counter-Strike. Snatchy var närmast på 4999. Alvino. Därefter Felleboy, Nova Goat, Julgranen, Sarduk, jag, Lesnidan, Joel och Kakan. Bulgarien. Men jag tyckte Bulgarien brukar ju ha... Det är sånt som händer. Det är sånt som händer, Lesnidan. Det är det. Jag spelar i din karta i moving, så jag kör ju en del moving också. Det gör jag. Men alla mina dueller kör jag i no moving. Gör jag, för det tycker jag är roligast. Och där har vi norr. Och här har vi grus.
Och här har vi berg. Norr och grus och bergigt. Vad har vi? Vi har palmer. Vilken del av världen är vi då? Jag har en gissning om vilken världsdel vi är i. Men sen kan det vara så vilket land det är. Det är hugget som stucken. Nu ser jag visserligen på jorden här att jag skulle kunna vara ett visst land. Fast de där husen säger inte mig det. Eller? Jo, kanske. Vi är ju på landet om vi säger så i alla fall. Här är någon... Nej, jag får gå bort. Vad var det här? Ja, det var den där anläggningen där. Här har vi finare hus. Kan det vara en bananplantage? Nej, jag tror inte bananplantager i den här delen av världen att man hade det. Eller har det ens idag. Men kan det vara där? Men vänta, vad hade vi? Vi hade solen så. Men vänta, vad har vi för länder? Vad har vi för länder tänkte jag säga. De har ju mycket sånt där, men jag ser inte ut som det. Men det finns ju 2 länder där som jag inte har spelat och den andra är... Jag tror inte det här var ett bra ställe att gå på. Kan det vara så? Jag prövar. Jag vet inte. Men jag gissar på Paraguay. Men det var Brasilien. Men Paraguay var inte så dålig gissning ändå. Alvin var närmast. Vad var du där? Det var i Brasilien. Snatchy. Sen jag. Joel, julgranen. Leslie Dan, Saduk, Nova Goat, Kakan och Felleboy. Vad var ni som inte var där? Ni var i Afrika. Nej, det var det inte. Det såg jag. Det såg jag. Och du var där. Nova Goat. Jag såg på solen där att vi var på södra delen av halvklotet. Står solen i norr? Exakt så. Så är man här på den här sidan av ekvatorn. Står solen exakt i söder så är man på andra sidan. Och apropå det så kan jag reklam för kommande videos. Då kommer jag köra lite träning och öva på meta. Så kolla in de kommande veckorna. Vem vann? Jag har faktiskt ingen koll. Snatchy vann. Och Alvin på andra och Saduk på tredje. Och sen jag på fjärde. Jag håller mig runt fjärde. Nu blir det pizza. Då är det gött. Det är samma Kakan. Kul att du var med. Och har du tråkigt så kan du ju gå in på min YouTube-kanal och kolla på massa GeoGuessr-videor. Och även andra spel också som jag livestreamar mest. Så syns vi. Om 2 veckor igen så kör vi. Många spelare. Kul med många nya. Japp, det är jättekul med många nya. Grattis till Snatchy. Jag kommer av mig lite där. Ni vet, gubbar som ska göra 2 saker samtidigt. Det går så där. Nu har vi inte många kartor ikväll. Vi har många på Sverige har vi ju. Nu har vi ju. Det är klockan 20:40. And no moving. Nu blir Leslie Dan. Joel, tack. Ha det gött. Detsamma, Joel, om du lämnar. Vi ska köra en no moving. Och vi har bara en av utan och sen har vi svenska. Men sen kan vi köra någon önskekarta om ni vill det. Och vill ni föreslå kartor som vi ska ha med på hjulet till nästa gång vi livestreamar. För om 2 veckor då livestreamar vi igen sen. Det är Sverige. Så en no moving i Sverige. Så vi går över till Sverigekartan. Jag tror att ni ser den. Va? Jag har inte missat det va? Nej. Jag tror ni ser hela Sverigekartan, japp. Eller ni ser inte. Nej. Jo, nu är det Sverige. Varför har jag Sweden kvar? Ja, just det, Sweden. Står med på den. Och det är ju den officiella svenska Sweden-kartan. Men vi får Max-restauranger i no moving. Det kan bli spännande. Nu tog jag inte bort den. Nej, hallå, stopp. Vi låter den vara. Den får snurra dig.
Vi tar bort det. Så. Max restauranger. Som jag har gjort en video på förut. Jag tror inte den heter det faktiskt. Jag kommer inte ihåg nu. Nej, vi har inte en vinnare. Det är jättebra. Men annars så har jag den. Var det den? Eller vad har vi? Vi går in på mina gillade. Jag tror den heter den här. Max restaurang i Sverige. Det är den jag menar. Ja, det är den jag menar. För jag har gjort en hel video på det. Finns på min kanal. Finns en hel spellista med alla mina GeoGuessr videos. GeoGuessr äventyr. Kan du kolla, det är många timmar, det är nog över 100 timmar GeoGuessr-videor. Och sen finns det ju då livestreamarna man kan titta på efterhand. Vi skulle köra no move, skulle vi göra. Och då ska vi ha 1 minut. Det kan ju vara lite speciellt. Det där. Är det någon som vill vara med? Skanna QR-koden. Eller gå med via länken. Det var någon som sa att det var gött med cola. Ja, det är det. Och det här är vaniljkola. Den tycker jag är bättre än vanlig cola. Så gå med om ni vill vara med. Man behöver inte ha GeoGuessr. Jag ska bara kolla här om det hade hänt någonting. Men det var inget speciellt som hade hänt i världen. Eller i min värld i alla fall. Då ska vi se. Är det ingen mer som vill gå med? Då kör vi. Stå still. Jag ska bara dubbelkolla så vi hade 1 minut. Japp. Lycka till. Då kör vi. Några har droppat av. Det så där. Klockan. Vi har snart kört i 2 timmar. Jag brukar köra 2,5-3 timmar ibland. Vi har Max Drive-In någonstans i Sverige. Och vi kan snurra runt och zooma. Det är det vi kan. Svarta huset. Inredning. Montage. Ja. Svarta huset har vi varit i. Hämtlager. Snatchy har redan gissat. Emils hus. Det kan ju vara så att man känner igen där och då får man en jäkla bra gissning. Börjar i vår passion. Ja, det är det faktiskt. Men var OKQ8? Aha. Aha. Aha, aha. Eller? Jag gissar, jag vet inte. Men jag tror det finns en Max här. Men var den ligger nu, det kan jag inte gissa. Men jag gör så här. Eller så blandar jag ihop länstrafiken där. Det kan jag gjort. Det gjorde jag. Det var Skåne. De har ju grönt också. Och det var utanför Malmö. Alvino visste vad exakt var. Man har nog varit på den kanske. Men det var... Lesnidan var närmast. Och sen Snatchy. Sen Alvino. Julgranen. Jag. Noah Goat och Felleboy. Ja. Det här är en utmaning. Men har man varit på den så känner man igen det. Och vi har skåningar. Jag vet att vi har skåningar som är med ikväll och spelar. Precis. Är du också där från Skåne? Noah Goat. Gå fram till McDonalds. Japp, det var sjukt. Det står McDonalds här. Vi skulle ju ha Max. Jag tror de har gjort om den där. Det är lite gammal uppdatering. Men det här, den där McDonalds där är nog en Max idag. Jag tror jag kan veta var vi är någonstans. Jag kommer inte ihåg exakt. Nej. Men vänta, vad är väg? Flagg. Ja, jag ser ju där på den, men det var ju visserligen vad butiken hette. Men jag känner inte riktigt igen mig med husen. Vilken jäkla gata är vi på? Och där är... Ja, men vi är ju här.
Var vi där? Kronobergspark på Kungsholmen ligger en... Vänta! Men det där är ju den. Jag har varit på den restaurangen fast då hette den Klock. En gång i tiden faktiskt. Om det är någon som är så gammal och känner till Klockkedjan. Det var en statlig hamburgerkedja. Skyltarna såg ut som McDonalds men det hette Klock. Det finns en dokumentär på SVT om det. Väldigt spännande. Titta in det. Alvino var närmast. Leslie Dan och så jag. Snatchy, Nova Goat och Felleboy. Men att jag inte kände igen det. Och tydligen så är det då en Max nu. Eller så är det McDonalds som har köpt upp den. Eller sånt. Vi fortsätter. Nova Goat. W igen. Okej. Jag vet inte riktigt vad det betyder. Jag är för gammal för att förstå vad du menar med W. Här har vi en Merca. Knudan 666. Sometimes I even amaze myself. Stoppspänning. Jag kommer ihåg Klock. Knudan. Nightboy tyckte att du spammade där, men det gjorde du inte. Det är bara min inställning som hade det där. Men det förstår jag att du kommer ihåg Klock. Jag älskade Klock när jag var liten. Nu ska vi se. Där har vi Burger King också. Brödernas. Dollar står. Ja, det är ett vanligt shoppingcenter. Assel. Nej, jag vet det 17 inte vad detta är någonstans. Där kan vi ju bara vänta. Nej. No. Är det den i Mjölby? Ja, det var den i Mjölby. Jag har varit där. Men jag hittade inte var Mjölby var någonstans. Det var den jag efterfordrade, men jag satt i Norrköping. Julgranen var närmast, sen jag. Nova Goat, Leslie Dan, Alvino, Snatchy och Felleboy. 6-7, ja precis Felix. En ny Max. Det fjärde Max. Sen är det G. Jag förstår inte vad ni menar med att bara skriva W. Det säger inte så mycket. Om ni inte har något annat att skriva så behöver ni inte skriva W. Ni får jättegärna skriva om ni har något spännande att säga. Jag ser ju vilken del av världen vi är i. Men var i den, på det stället? Jag känner inte igen den här location. Eller gör jag det? Nej. Next story. Jaha. Blodcentralen. Ja, vi har Max. Vänta, det här är ju... Nej, jag vet det. Jag vet det, 14. Men jag tror vi kan vara någonstans här i Stockholm. Var var jag någonstans? Där var jag. Men vi var där, i Vasastan var vi faktiskt. Nej, Odenplan. Jag kände inte igen den faktiskt. Jag var på Odenplan. Det har jag. Julgranen var närmast. Alvino, Snatchy, Leslie Dan, Romeo, Felleboy, Nova Goat. Är det någon som är någon annanstans? Nej, alla är i Stockholm. Tung Sahur. Då ska vi se. Sista rundan på Max. Då ska vi se. Nu är vi inte i Stockholm, tror jag. Det kan vi vara. Bergslagskyl. Ja du. Stadium. Outlet. Vanlig köpcentrumsgrej. Och det är berg. Det är en väg här uppe. Vi har bergslag. Fast den bilen kan ju komma därifrån. Det behöver inte betyda någonting. Drive-in, ja. Vi har berg där. Det säger mig ingenting. Kan vi vara i Mora, utanför Mora? Det var inte riktigt.
Va? Om jag hade prickat rakt i Mora så var det väl varit där. Hur visste jag det? Eller jag visste inte, det var ren chansning faktiskt. Men jag tyckte det såg lite bergaktigt och sådär. Och jag vet att det är berg i Dalarna. Julgranen var närmast på 4992. Jag på andra. Snatchy, Noah Goat, Felleboy. Och Lesnidan. Och Alvino. Vem vann? Jag har ingen koll. Alvino har lämnat. Hej då Alvino, om det började gå. Snatchy vann. Jag Julgran på andra och jag på tredje. Lesnidan på fjärde. Alvino på femte. Noah Goat på sjätte. Och Felleboy på sjunde. Tack för ikväll Alvino, om du var tvungen att gå. Välkommen tillbaka en annan dag. Felix, vad är det du skriver? Skriv någonting vettigt istället för att bara skriva Dilledo, Mike Axalong och Tung Sahur. Det är ingen som förstår. Ja, det gjorde du Lesnidan. Ser ni? Ja, ni ser den. Max restaurangen skulle vi tagit bort. För det var den vi körde. Kom du på den igen? Jag kommer inte ihåg. Eller så tog vi inte bort den helt enkelt. Nu ska vi se. Ni ser knappt inte no-move-hjulet. Eller den. Vi kör. En NPC. Ja. Spännande. Sverigekartor känner jag att du kan uppdatera. Ja, det kanske jag ska ta och göra. Ni får jättegärna ge förslag. Ni kan skriva här i chatten eller ni kan även skriva ett meddelande till mig på min Discord, DM. Eller till någon av videorna med förslag på kartor. För jag behöver det. Jag ska försöka spela in flera videor på en gång. Så jag inte behöver bli stressad varje vecka över. Jag måste ha en video att spela in och inte veta. Jag tänkte jag ska försöka spela in 3-4 videor framöver. Då har vi det, så kan jag spela andra spel också. Vi har Sweden. Nu kommer jag inte ihåg. Vad fick? Ja, men det kan vi kolla. Systembolag. Om det, vad är din åsikt om det Grau? Om det Grau. Vad menar du, Noah? Om Grau? Systembolag. Ja, vi köra. Jag var tvungen att gå tillbaka för jag kommer inte ihåg vad vi skulle köra den i. En NPC var det. Systembolag. Den har jag här på mina gillade kartor. Så den kan vi hitta. Ska vi se. Systembolag. Där. Systembolaget. Och vi ska köra den inom. Eller NPC menar jag. Hallå Charlie Bagge. Välkommen in. Har vi den. Där. 1 minut, japp. Så. Nu har jag säkert glömt att ta bort kartan, så ni ser bara kartan. Ja, det har jag gjort. Ursäkta. Ja, precis. Det här blir svårt. Är du ofta på Systembolaget? Nej, Felix, det är jag inte. Och framförallt, när jag är på Systembolaget så kan jag röra mig. Kan jag. Det kommer inte vi kunna göra nu. Men vill ni vara med och spela så häng med och gissa på Systembolag. Klicka på länken. Skanna QR-koden och var med. Du behöver inte ha GeoGuessr för att vara med och spela. Och klockan är 9 snart och vi kör en liten stund till. Då kanske vi kör en önskekarta här efteråt sen. Kan man dina Discord? Tack för erbjudande Noah, men min Discord är inte så stor än, är det inte. Vi kör igång. En NPC, 1 minut. Systembolag. Lycka till.
Jag tror inte det behövs. Jag har inte så många medlemmar på min Discord. Det skulle gärna vara mer. Ja. Det är det här vi har, gott folk. Vi har ett systembolag i ett köpcentrum. Var 17 ligger det här? Nej, jag vet hur det går till, Noah. Jag vet hur det går till. Men om min Discord växer ännu mer, jag har bara 20 medlemmar. Så det är inte så mycket att administrera just nu. Dock hinner jag inte med det och få liv i Discorden på något sätt, men... Var är vi? Jag vet inte. Jag måste gissa. Jag gissar... Helsingborg? Jag vet inte varför jag gissar på Helsingborg. Det var det inte. Vad var vi? Vi var i Stockholm. Var Gallerian eller nej? Nej. Stadshagen. Där har jag har varit i Stadshagen, men jag visste inte ens att de hade systembolag där. Jag visste inte ens att det var en galleria där. Men jag var på någon fest där någon gång. Japp. Belleboy var nära. Du har säkert varit där och sett den. För du är väldigt nära. Charlie Bagge, välkommen in. Kakan spelar. Snatch i julgranen. Noah Gott. Nästan och jag längst bort. Starta nästa omgång. Vi kör vidare. Hoppas vi får lite bättre. Då kör vi. Hemtex. Vad 17 är det här någonstans? Vad står det där? Eriksberg. Eriksberg köpcenter. Eriksberg köpcenter. Vad 17 ligger det? 12. Då är det ungefär lika gammal som min son, Noah. Eriksberg köpcenter. Jag tycker det låter bekant. Har jag varit här förut? I GeoGuessr, alltså inte i verkligheten har jag inte varit. Vi har slöjdetaljer. Kul Charlie att du bor här. Nej, jag har en gissning. Men jag tror inte det är rätt. Jag har kört det här spelet, den här kartan, i en video också. Nej, det var Göteborg. Var i Göteborg? Det har jag knappt inte varit. Eriksberg var därför jag kände igen det. Coop Eriksberg, det är en stadsdel som heter Eriksberg i Göteborg. Jag känner ju till Hisingen och Biskopsgården. Gammelstaden och så, Backebo och Slottsskogen och så. Västra Frölunda. Men Eriksberg, nej, det var lite krångligare. Kakan var nära, 5000. Snatsy, 5000. Charlie Bagge, 4999. Noah Gott. Belleboy, jag, julgranen, Lesnidan. Nej, den var lite krånglig. Och några som var i mitten där. Ja, precis som jag. Jag var ju Karlstad, om inte de så. Nu kör vi. Starta nästa omgång. Runda 3. Hur gammal är du? Nej, det var inte en fråga till mig. Själv så är jag... Om någon som undrar hur gammal jag är, kolla på min YouTube-profil. Så ser ni hur gammal jag är. Nu är jag på ett mindre ställe. Tror jag i alla fall. Skövde, Mariestad eller nej? Vi kan vara norrut också. Då var det några Folkets hus där. Det var det praktiskt. Om det inte var socialkontoret som ligger där. Precis bredvid Systembolaget. Jag tror det kanske är uppåt. Hur såg Systembolaget i Kramfors ut? Där har jag varit. Nej, det såg inte ut så här va? Nej. Eller? Nej. Nej. Jag gissar någonstans här. Jag pratar ju om Skövde, så varför inte? Det borde ju finnas några... Nu hinner jag inte pinpointa, men jag gissar på Skövde i alla fall. Jag har ingen aning. Nej, det var i Skåne. Eller? Jo. I Hör. Eller? Nej. Eller var är vi någonstans? Jo. Vi var i Hör. Okej.
Där har jag aldrig varit på Systembolaget. Var jag längst ner? Nej, det var jag inte. Noah Gott. Charlie Bagge. Felleboy, ja. Kakan, julgranen, Snatchy, Lesnidan. Den var lite svårare. Närmast var Noah Gott. På 1299 poäng. Och Noah Gott, vad var du? Var på Gotland eller? Nej. Där. Eller vad är du någonstans? Ja, du är någonstans i alla fall i närheten. Då ska vi se. Vi startar nästa omgång. Jaha, det ligger nog ett systembolag här. Eller har gjort. Vad står det? Anna Sparbank. Fynda trädet då där. Det står någonting på flaggan här. Spegelvänt. Nej, jag vet inte. Ängen? Nej, vad sjutton. Vad kan detta vara? Är det neråt i Sverige eller är det uppåt? Här har vi i alla fall en som kör rollator. Ni kan inte gissa på samma ställe. Jag gissar på Malung. Ta mig inte på orden, jag har ingen aning. Inte så dum gissning då, fast det var Alstavik. Alstavik, det känner jag till. Alstavik känner jag till. Julgranen var närmast 5000. Snatchy, Felleboy, Lesnidan, Noah Gold, Kakan, Charlie Bagge och jag. Vem var längst bort? Ja, det var ju jag. Det var ju jag. Då ska vi se. Sista rundan. Vad är vi? Hon är över 9. Vi ska köra någon mer karta, gör vi. Jaha. Ett systembolag. Att man inte kan zooma in. Jag sitter i DC med honom. Förstår inte riktigt vad du menar. Jag ser inga tecken på det. Jag är inte. Vänta, neråt Sverige. Eller? Nej. Jag har inte den blekaste. Det där kan det inte vara. Eller? Jag bär där. Nej. Nej, jag gissar. De har säkert en i Kristianstad. Eller det vet jag att de har. Men jag tror inte det är där. Jag har ingen aning. Det var några som var i närheten här. Edsbyn. Eller hur? Ja, Edsbyn. Edsbyn. Vem var närmast? Snatchy som var en bit ifrån. Ingen var precis där. 3554. Lesnidan. Julgranen. Charlie Bagge. Felleboy. Noah Gott. Kaka spelar. Och så jag längst bort. Jag trodde vi var i Skåne. Precis. Tumma upp. Glöm inte det. Prenumerera och följ. Och jag ber om ursäkt om jag inte ser några som har prenumererat. För det verkar vara några fel på mina alerts. Jag ska kolla det framöver. Men jag hann inte göra det. Så tack så mycket om du har prenumererat. Eller följt mig på Twitch. Vem vann? Jag vet inte vem som vann. Hej då Felix. Snatchy. Men det står inte. Va? Vem vann? Konstigt vad det såg ut där. Men Snatchy vann. Felleboy på andra. Charlie Bagge på tredje. Jag gillar din kartongstil där. Men det där var ju helt omöjligt att spela. Eller vad säger ni? Det var ju inte det enklaste att spela. Vi får en NPC.
Kan vi inte få borders? Det får vi. Den är rolig karta. Lite svår kanske i en NPC. Men vi kör den. Vi gör det. Kopiera så. Remove. Så. Och sen kan vi väl snart... Vi hade nog Sverigekarta kvar tror jag, eller? Där har vi den. Och vi ska köra en NPC. Eller hur? Visst var det så? Jag kollar bakom kulisserna. Nu är jag helt ute och cyklar. Varför tog jag bort den? Ja. Nej, jag är helt snurrig nu. Visst var det i en NPC vi skulle köra border control, eller? Nu får ni hjälpa mig. Ja, precis. Tack julgranen. Jag börjar bli trött i huvudet. Det är det. Vi ska avsluta om en stund. Nej, jag ska inte zooma in. Jag skulle pasta. Så. Där ser ni. Om ni vill gå med. Om det är någon som vill gå med. Det kan man göra utan att vara med, till att säga, utan att ha GeoGuessr. Åh. 39. Du är rena ungdomen, Lesnidan. Jag tror vi tar och kör igång. Jag tror inte det är några mer. Snatchy, han leder ligan här, men han är bra. Snatchy är bra. Några har gått ur här också nu. Jag vet inte hur man gör för att ta bort de som har gått ur, för det fanns något sånt förut. Då kunde man ta bort dem. Vet inte hur man gör den här. Men vi kör igång helt enkelt. Border control. Alltså gränser. Det kan vara flygplatser, hamnar och så vidare. Motorvägar. Det kan vara mitt i Afrika också tydligen. Det ligger säkert en hamn eller en flygplats. Eller är det här Afrika? Jag tror det. Det kan vara flygplats här. Spännande. Spännande. Vi har ju röd jord. Det har vi. Men var kan det vara någonstans? Jag har ju en tanke, det har jag. Men om det är där, ingen aning. Men vi får ta och gissa. Jag tänker på Kenya, jag tänker på röd jord. Och så tänker jag på Nairobi. Och här har vi någon sorts flygplats. Så någonstans här kanske. Eller jag vet inte om det är rätt land. Eller rätt kontinent. Det var det inte. Det var Kambodja. Ni som var med i streamen. Kommer ni ihåg att jag sa att Kambodja har röd jord också? Det var Kambodja. Julgranen var närmast på 419 poäng. Sen var det jag på 30 poäng. Snatchy på 5. Och Lesnidan på 3. Jag tror att den här kartan kommer vara svår. Synd att inte Mandis är med. Hon gillar den här kartan. Vi har en gräns. Vänta, vi har ju det. Har de gräns? Eller? Tänker jag fel här nu? Tänker jag fel? Eller tänker jag rätt? Är inte det den flaggan? Vi är ju här. Vänta. Det här landet har ju gräns mot där. Vänta här nu. Jag är tröttsamt. Nej, jag gissar där. På gränsen mot Österrike. Mellan Italien och Österrike. Vi är någonstans i Europa.
Och det ser ut som att vi var i Italien. Fast det var schweiziska gränsen. Det var gränsen mot Schweiz. Ja, men jag var inte så långt ifrån i alla fall. Nazi 4797. Bra gissat. Leslie Dunn. Och så jag och julgranen. Är vi bara 4 som spelar nu? Och det är helt okej också. Vi kör igång. Vi har ju kört nu i över 2 timmar. Vi ska alldeles strax avsluta. Pura vetta territoren. Irvalve. Irvalve. Irevalle. Territorium. Irevalle. Kan vi vara? Jag tror jag vet vad vi kan vara. Vilket land vi är i. Eller, vänta, är vi där? Irevalle, Talletulle, territorium. Irevalle, här, Torri. Irevalle. Eller är vi i Finn... Nej, vi gissar på Finland. Avslutar med en allmän Sverigekarta, vet jag. Kanske det. Vi var i Estland. Varför var jag inte kvar i Estland för? Snatchy var närmast. Jag på andra, julgranen. Och så Leslie Dunn på 4:e. Det var... Julgranen trodde också att vi var i Finland. Jag varit osäker, det stod Pirrevalli där. Men de har ju liknande språk. Har de? Hopp. Det är gränser, ja. Vad står det på den där bilen? Chatten. Men det kan vi inte vara, va? Var det flight chat? Vad har vi för någonting här nu? Jaha. Det stod på engelska. Nej, jag har inte den blekaste. Bilen där säger mig att vi är ett land. Vi är ett land, gott folk. Vilken smart. Jag tror vi är i USA. Vi tar Houston här. Jag vet inte, det ser ut som USA. Det kan vara Kanada, men det tror jag inte. Det var Delaware. Nej, Maryland. Baltimore. Jag är dålig på gissa i USA. Julgranen. Jag. Snatchy Leslie Dunn. Någon var någon annanstans. I Filippinerna. Nej, där var vi inte. Mukatassos. Välkommen. Starta nästa omgång. Jag vet inte om jag uttalar ditt smeknamn rätt, men välkommen. Tumma gärna upp streamen. Dela. Kontinen och Cerohoto. Ja, det är ju flygplats i alla fall, det kan vi säga. Delgado. Aha. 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 Jag vet någorlunda. Men jag vet inte var. Aha. Men vänta här nu. Snälla människor. Snälla människor. Vilken sida är vi på? Ja, jag gissar. Jag tror på Lissabon, Portugal. Jag tror vi är på den här flygplatsen. Jag tror det. Fast vi var på andra sidan. Vi var vid terminal 2. Jag visste inte ens att de hade flera terminaler, men det kunde de definitivt ha. Det är ju en huvudstad. Jag var närmast i alla fall. På 4996. Sen julgranen på 4996. Och Snatchy på 4996. Och sen Leslie Dunn på 4994. Alla var där. Men ingen hade 5000. Vem vann? Julgranen. Snatchy på andra. Jag på 3:e. Och Leslie Dunn på 4:e.
Grattis, julgranen. Var det din första vinst, ja? För kvällen. Du ser ut som ett spöke. Då ska vi se, vad har vi? Vi har inte... Nu har vi tagit alla stora kartor. Ska vi... Och klockan är 21:17. Vet du vad vi gör? Vi gör så här. Vi ska spela en gång till. Och då tar vi Lesnedan, allmän Sverigekarta. Vi tar den klassiska, det gör vi. Vi hade några Sverige där, men jag börjar bli trött i huvudet nu känner jag. Med tanke på den sjukdomen som jag har, energinivån försvinner. Så vi kör i Sverige. No move. Ja, varför inte? Vi avslutar med no move. Så det här blir kvällens sista spel, gott folk. Var med. Sen dröjer det 2 veckor tills vi spelar igen. Gör vi. GeoGuessr. Men GeoGuessr-video kommer på min kanal varje vecka. På fredagar 16:00. Och jag livestreamar ju även simulatorspel på onsdagar. Och om 1,5 vecka. Och där hade vi dig. Murka Josuemen. Jag vet inte om jag uttalar det, men du är välkommen och var med. Vi kör igång helt enkelt. Lycka till gott folk. Kvällens sista spel. Jag börjar bli slut i huvudet. Är du kvar Knudan förresten? Bergsboda. Ja. Vem skulle sa att vi skulle köra Nomo? Jag gillar ju Nomo, så det är inget... Jag har inga problem med det. 0 kopplades ifrån spelet. Det var 0 kopplades ifrån spelet. Snatchy har lämnat partyt. Okej, hej då Snatchy. Ja, det är bra. Du är kvar Knudan, vad trevligt. Men hej då Snatchy. Vi syns igen gör vi. Ha det bra. Men var är det här? Bergsboda. Ja, vi kör här. Bergsboda. Kan vi vara här? Boda, det finns ju någonting här. Bergslagen. Jag vet inte. Var flera som hoppar av här nu? Sundsvall? Nej, Umeå. Vad var det? Där, Bergsboda. Den var jättesvår. Julgranen var närmast. På 1289. Sen läste Dan. Och Mukta var sen. Welcome. I see you from Turkey. Och jag på längst bort. Det går sig där. Oj. Eller var det bara en liten hopp i streamingen där? Men nu är vi 8 igen som tittar. Och alldeles nyss var vi bara 2. Ja. Trångstad. Karlstad. Mårbacka. Ämtervik. Okej, vi har Karlstad. Söderut. Ungefär. Trångstad. Karlstad. Sydöst. Det här någonstans. Där har vi Karlstad, Edsvalla. Hur långt är det dit då? 27. Jag och Mårbacka. 32. Vi är här någonstans. Ja, vi är här någonstans. Jag gissar bara här emellan. Vi är någonstans här i området i Värmland. Vi kan vara på andra sidan. Nej, vi var där nere. Ovanför Kil. Ja, Rudsgård. Vad har vi då? Lesnedan var närmast. Jag och Motovasen. Hej då julgranen också om du inte är med längre. Tack för ikväll. Eller du kanske inte hann gissa. Amatörradiogatan.
Vad är det här? Amatörradiogatan. Jaha, okej. Ja, jag vet ju vilken del av världen vi är i. Del av Sverige vi är i. Vi har Älvsborgsbron, Önnered, Tinnered, Frölunda, Torg. Och där har vi centrum. Jaha. Jag menar om centrum. Men vänta. Centrum. Vad tittar vi där då? Öst. Ska vi vara Frölunda? Sälvdalsgatan. Nej, jag tror vi är här någonstans. Vi är här någonstans. Vi var ganska i närheten. Var vi? Är det där amatörradiogatan? Radiovägen ligger där också. Nästan i Frölunda var vi ju. Va? Läsningdal var närmast. Sen jag, julgranen. Och Mukta. Ankarling och Mukta. Vi kör runda 4. Och vi är Stora Hammars. Stora Hammars. Ja du. Meo gick med i spelet. Välkommen. Jag vet inte om du hinner vara med någonting i spelet, men vi får se. Det här är sista kartan vi kör för ikväll. Meo. Nej, vad kan vi vara? Stora Hammars. Nej, är vi? Nej, det finns ju ingenting på den som heter det, eller? Jag tänkte på Gotland, men där finns väl inga sjöar, tänkte jag säga, men det gör det. Ja, det gör det där, men det... Nej. Det kan inte vara det, för det stämmer inte. Nej, jag gissar på Gotland, men det är inte där. Hammars, det kan det vara i Värmland också, nej? Eller? Nej, det var Gotland. Det var Gotland. Det var som 17. Det var som 17. Det här var bara ren tur. Jag var närmast julgranen. Läsningdal och Muktaöst där. Ni var på lite olika ställen, men inte så långt ifrån ändå. Vi kör igång med sista rundan för ikväll. Nu känner jag mig helt snurrig i huvudet faktiskt. Jag mår bra, jag gott folk. Jag mår bra, så det är ingen fara som så. Gul buss. Vad har de gula bussar? Beddingestrand. Jag känner igen det. Beddingestrand. Vänta, Beddinge. Timbuktu. Skillinge teater. Beddingestrand. Men vi har gul buss. Vi har gul. Där. Det står ju framför. Vi är ju där nere. Men var ligger det någonstans då? Jag känner igen Beddingestrand. Jag känner igen det. Kan det vara det här nere? Det är en strand i alla fall. Där har vi Vällingeblomman. Nej, jag vet inte. Här. Beddingestrand, jag gissar. I Beddingestrand, men vi var väl inte en bit utanför. Nej, vi var där. Det var rent tur att jag hittade den. Läsningdal var närmast på 5000 poäng. Heja Skåne. Julgranen 4998. Och jag på 4987. Och Muktas på 791 som var någon annanstans i Sverige också, tror jag. Ja, det var det. Du var ju inne i Skåne. Det var i Småland, var det. Bra gissat. Vem vinner? Va? Jag vann. Jag fick vinna en gång ikväll. Visserligen med 18 155. Det var väl inte den bästa poängen. Och sen har vi Läsningdal på andra plats på 17 264. Julgranen på 13 724. Och Muktau Wasmen på fjärde med 4 730. Så där gott folk. Det var det. Det var kvällen, som jag sa.
Så tänkte jag avsluta efter den här. För jag är trött i huvudet nu. Är jag. Jag måste vila från skärmar. I alla fall sitta vid dator och prata. Och spela. Men som alltid kul. Alltså många har varit med. Tack Knudan, det är alltid roligt att du är med. Även om du inte spelar och bara kollar så är det alltid lika roligt. Och din andra skärm som jag har fått faktiskt från Knudan gör väldigt mycket. Den underlättar hur mycket som helst. Och även musen underlättar väldigt mycket också Knudan. Så tack för den. Och tack Leslie Dan för att du var med. Och tack för din karta som du gjorde som jag spelade i veckans video. Och ni andra också. Julgranen, Snatch det som var med. Jag tror Snatch har gått. Och Sarduk, Belleboy och Mam. Och Meo som kom in här nu på slutet. Tyvärr så missar du streamen. Men om 2 veckor då spelar vi igen. Annars titta på videon på min kanal. Ha det bra, vi syns!